No one wants to stop the recordings. Hallå! Avsnittet, ja. Ja, ett nytt avsnitt. Och i det här avsnittet hade vi tänkt att... Mörda Ender Dragon! Försöka mörda Ender Dragon. William, varför är du hela tiden här? Kom nu. William, varför är du alltid där? Samma dag som förra avsnittet. Ja, nog kanske inte är så jättebra som ni hör. Nej, man får ha två varje grej. Man får ha två stycken slow farming och två stycken ström. Så jag har inte så mycket plats. Den tar jag bort den. Okej. Är det någon som har pilar? Nej, jag har nio. Man ska få lite mat. Jag har nio. Men det räcker. Okej, men då... Jag måste ändå ha lite block. Har någon... Vart är det min pil var? En strong hold. Alltså, varför behöver man block? jag följer med dig, Noah. De får stanna kvar förberedda. Varför det? Jag måste få mat. Men ni får gå dit ni kommer. Alltså, eller hur? Ni får inte gå in än innan vi kommer. Eller hur? Visst funkar inte, vad heter det? Jag ska skaffa lite wheat. Det går ganska fort. Eller hur? Eller lite bröd. Oh. För att jag måste ha mat, för jag bara... Hur är det ditåt går ni, okej? Vart är ni? De går mot Nether Fortress. Ja, jag har aldrig varit där. Har du inte? Nej. Okay. Varför bygger ni upp? För att Noah tar en annan väg. Man kan ta en väg. Ja, jag väntar på Oliver. Den gjorde han en gång i sin tid. Så nu måste jag bara göra bröden. Oj, hur mycket bröd gör Oliver? Jag gör 19 bröd, för det är det jag kunde göra. Så jag springer tillbaka till... Nu går vi in! Olle, du får visa mig vägen. Ja. Det är en gast! Och en gast! Jag såg en man ska över... Jag följer efter Oliver. Vi kommer ihåg när Noah bridgeade här. Inget sin livsstil. Vad är det, speedbridge? Nej, jag tror det. Där är portalen. Vänta. Oj, förlåt. Oliver. Oliver, jag ser inte dig. Där borta är du. Dör du, Oliver? Ja, en sekund. Nu så väntar vi på att de kommer. Jag måste gå här borta. Noah, idag är dagen. Vi kommer gå igenom. Ja, vi har ju lite strength potion, slow falling potion. Så att detta kommer nog gå lite bättre. Oliver, vänta på mig. Och sen Noah max stänger. Okej, nu är jag ju Fortress Höte. Jag har typ vatten här. Nej, jag vet. Ah, jag glömde bort de där snubbarna som mördade nästan. Nej, man ska ner under, eller? Ja. Man ska ner där. Nej. Jo. Eller nej, där kanske fjällväg. Där är fjällväg. Ja, vart tog du vägen? Jag gick bara upp här lite. Jag trodde du gick in, jag blev skiträdd. Eller vart ska du gå? Jag vet inte, jag har tappat bort mig. Jag får titta till. Okej, jag går och kollar vart Noah någonstans lite snabbt. För jag har ingen aning vart Noah är. Oliver, du har laggat fast. Nej, jo där, det var för att surven sa det. Nej, Oliver, jag har tappat bort dig nu. Jag har högst upp igen. Är du, okej. Jag ska springa... Här då. Vänta, jag måste hitta upp också. Gjorde ni en bro där? Nej. Nu är jag här uppe. Eller jag kommer nog. Vart är ni? Jag ser inte er. Jag... Här! Här var. Hallå, jag tar bara bort dig. Visst är William, men inte dig bara. Det är lite...
Ja, där borta är ni. Är det det här rummet du sprang? Här, William, ner. Okej. Okay. Här är vägen, ja. För han har fan massa kor. Så det är ändå ganska nice kor. Grillade du dem eller körde du dem med Fire Inspector? Sharpness. Jag menar Fire Inspector, inte Sharpness Bait. Så nu kommer vi. Ja. Ja, det skulle liksom inte vara alls för nice. Klart en väldigt sad. Så, nu går vi in här i Strongholdet. Det här är första gången vi är med här inne. För han är ju väldigt bra. Oscar. Varför? Du kan se lagt ur det, fattar. Okej. Okej, vem ska vi vänta! Första? Vänta, jag måste ta en... Kan jag... ställ er på den där raden så kan jag ta en... Så kan jag ta en thumbnail. Ja, vi tar inte trycker på F5 och sen bara F5 igen. Ja, men du kan ställa dig här och trycka F5 två gånger. Kom. Vill kan ställa sig i mitten. Ska man kvar? Eller? Ja, F5. Okej, okay, F5. F1. Ja, så... Är jag bra i bild verkligen? Ja, och så kollar ni rakt framåt. Där, ja, 1, 2, 3. Vänta. Så! Okej. Okay. Okej, okay, men då, den här våran måste vi minnas. What? Okej. Okay. Jag hoppar upp igen. Det var lite weird att det var lite buggat. Det är helt svart. Ja, ja, ja. Så ja, jag, men gå framåt Sara så kommer man ut. Ja, det var okej, men då går vi upp då. Nu kör vi real battle. Vad ska man ta för potion? Man börjar med potion och slow falling. Alltså, man kanske borde vänta lite grann ändå. Fast nej, man kanske kan använda det. Jag måste ha lite block någonstans. Jag kommer ta en slow falling potion nu. Vart är draken? Ser. Nej. Jag kommer bygga mig upp i torn och skjuta ner de här grejerna. Och disconnect. Varför disconnectade du det? Tar man någon damage om man har slow fall? Jag fick en endermang efter mig. Varför säger du endermang? Det låter bara weird. Jag vet inte. Jag går upp i det här tornet och ska spränga det. Och sen när jag kommer upp i tornet ska jag spränga andra grejer. Med enderman min pilbåge som jag har. Oof, det var lite ofritt. Det laddar. Ja, igen! Jag sprängde två, eller jag sprängde tre stycken grejer hittills. Och hur många behöver man? Fyra stycken. Han har gjort en Dragon's Breath på mig. Uff. Nej. Jag har inga bottles kan jag på. Bara, jag måste få Dragon's Breath på jag mig. Jag kan ta en Dragon's Breath. Så, nu ska jag bara vänta. Har jag min... Det här är slow falling. Okej, okay, då skjuter jag vidare. Det är tre kvar. Finns det en högst upp på den där? You need a mint, vad är det för något? Okej, okay, någon fick den sista grejen nu. Nej. Ja, det finns, där finns tre stycken. En är skitugt där uppe. Jaha, han sköt där. Det är epigt. Jag kommer hoppa ner härifrån nu. Ska du köra MLG? Nej, jag har min slow falling. Det är två kvar, en och stå uppa. Kan du hjälpa mig med den här? Så. Nej, det är tre kvar. När den purchar kommer jag ta slow fall. Vad sa du? När den purchar kommer jag ta slow fall. Ja. Jag sticker upp på den här höga tornet. Jag har bara 10! Nå! Jag har bara 10, vad heter det? Vad är det för något? Pilar, bara så nu. Har jag inte riktigt mycket material för att komma upp hit då? Åh, kan du ge mig 2 sängar? Jag hoppar, ja, jag nej. Då ge mig 2 sängar! Nej. Åh! Okej. Jag kan få ner dem.
Jaha, han skickade bara en dragon. Så nu är alla nere. Bra. Urcha. Kolla, jag är episk! Jag flyger! Jag kan kolla på en enderman. Den börjar tror jag. Nej. Ja. Okej, bra att sätta ut på sidan. Varför har vi inte den här countern eller vad man säger så här? Vad menar du med counter? Men alltså som visar hur mycket HP den har. Men det står ju där uppe. Hidde på mig. Ja. Han är kvar med också upp i himlen. Hur mycket jag klarade mig. Varför får inte jag hur mycket HP jag har? Jag fick en massa många träffar där på han som du var. Hörni, jag ser inte hur mycket HP han har. Ni står ju där uppe. Var det för att du lämnar eller? Det kan vara så. Han är fortfarande kvar på efter mig. Herregud, hur mycket damage då. Var ni gör står inte i mitten så att ja, det är ganska mycket. Och nu dog den endermannen som du var. Och vi kanske kan göra en liten enderman. Och ska han skjuta på dig? Vi kanske kan göra en enderman farm här sen. Okej, han ska perch. Han perchar. Okej, bra. Okej, jag kommer ta en strength potion nu. Han skickar ju tillbaka pilarna. Det är för farligt att gå in i mitten. Herregud. Han har jättemycket. Jag kommer typ dö. Jag enderman är arg på mig. Jag kommer att göra lite snabbt för att då... Det borde vara mitt ägg, enligt mig. GG's! Noah dog och han tappade hela videon på att han dog. Men mitt ägg. Woho, vi vann! Freedom! Vi är bästa personerna. Vad är det här för ägg? Kan jag få bara en shimmet här, Oskar? Jag vill också... Tillbaks det. Ja. William, jag kan inte lita på William. Men jag lovar, Oskar! Nej. Ge mig det. Nej. Varför litar du? Jag litar inte på dig, William. Hon bara tar den. Jag lovar. Jag vet att du bara kommer ta den. Okej, där borta ligger den grejen. Jag kan gå mot den och kanske bygga upp en väg dit så länge. Ja, jag måste lämna för att det kommer en enderman. Börja jaga mig, men vi befittade ender dragon. Yeah. Hur mycket Noah kvar? Det var grejen. Det är lite sad att Noah inte capturar det där. Slå inte mig, Oskar. Oliver, här är en enderpöl om du behöver. Oliver. Stanna. Vad gör ni? Oliver, här! Oliver, här! Vad är det där ens för något? Om du skulle ramla ner. Vad är det där för något ens? Jag har inga mer block. Men det där... Har du... aldrig gått in sån där grej. Vill nej, här. Oliver, jag har en. Jag har en cobblestone. Det är så slow. Det gör inte det. Jag men din kanske var slut. Jag drack. Men du kanske tar den ifall du tar för damage precis sådär. Men vad gör den där? Men här gör så man kan komma till en cities. Oliver, kan jag få tillbaka min enderpärla? Noah dog av fall damage. Han Noah. Kan jag få tillbaka min enderpärla? Ja. Okej. Oliver, kan jag få tillbaka min enderpärla? Jag ska nu gå. Oliver, kan jag få min enderpärla? Du kan annars bara få det så enkelt. Oliver! Så, då går vi in hit och kollar hur den ser ut då. Då. Nu buggade. Nej! Det laggade lite grann bara. Kommer man tillbaka på något? Åh nej! Det är väldigt enkelt. Mitt ute i ingenstans. Var en ö ute mitt ute i ingenstans? Mitt ute i ingenstans, no joke. Det är lite ripas. Jag hade ingen ö hittills, jag hade bara såhär små, jätte små. Tappade du alla dina grejer? Nej. Oliver, det var inte öde. Jag hittade en till ö. Det finns massa små öar och... Ja, det där är bra. Då får vi hitta lite nitro, kanske. Hur kommer man in dit?
Hur kommer man in där, Edrum? Ja, det har inte jag. Men kommer inte alla bli här redo? Nej. William, du är ganska bottig på Minecraft. I alla fall det är slutgrejen, för du har aldrig kommit till slutgrejen, antar jag. Nope, jag aldrig klarar Minecraft. Hej, alltså, du är så bra! Så nu ska jag i det här landet. Varför har du så mycket hopp? Den där teleporterade sig. Där borta är han. Boom! Jag är FN i läget som har på. Ja, det är sant. Ja, det var lite synd att Noah inte fick vara med på det här, vet du det. Det är sad att det buggade förr. Vi får se på videon sen ifall... Ja, men ifall vi skulle spela in så kanske vi skulle ha fått lite mer epikst. Mm, men det är synd att du inte kunde capture Noah. Jag kanske vill ha lite såna här frukter. Mm. Jag tänkte precis det med. Då kan man ge end rods. Jag kommer också ha lite såna här chorus fruit. Eller jag hade med chorus fruit bara. Jag tror det räcker med 22 för man kan ju plantera i overworld sen. Så jag kommer bara ta 1-3. Jag är på att ta några också. Jag har 32, det räcker. Alltså jag hatar! Jag hatar att de teleporterar sig. Jag har 5 stycken. Jag hade 12, nu är det öde. Är det öde? Vart sprang du nu då? Om du är här borta. Jag fick 2. Ja, men... Det var typ allt vi hade planerat för den här videon, så nu får vi... Va? Hur kom jag inte in i den där remote gatewayen? Du behöver bara kasta den, det är som ett block. Där, William, där Oliver menar jag. Ja, det är så. Jag ska mörda en sån här. Alltså, det är bara en liten ö. Nej, det är inte... Jo, det är, tror jag bara... Kanske bara en ö. Jesus! Sheesh! Oj. Jag mördade en och sen kom det 4. Så, ja, nu är han också här. Jag kommer komma till er. Som alla som kollar. Ja, det kommer. Ja, våran sån här grej var inte jättebra. För det fanns ganska lite landskap här. Om man vill inte med en void för då... Då tappar man alla sina grejer. Jag vet inte. Nu får vi upptäcka nya chans och saker. Hittills har vi inte gått, jag kanske kan komma. Har ni slagit bort alla mobs? Nej, det är jättemånga sådana här endermans. Jag ser seriöst 3 typ. Var är du? Det är för att vi är här. Jag sprang därifrån för att det tog ju så bara slut. Nej, det var en till ö här. Men det var ganska liten ö. Nej, den var gigantisk. Det var minimaliskt. Okej, nu kommer jag bara. Du ser väl kanske en netherrack-bro sen? Jag måste upp här, men jag kan inte komma upp. Du sprang åt andra hållet, tror jag. Undrar om man kan ha gått. Tror du sprang åt andra hållet? Jag kommer tillbaks. Oliver, kolla hur stor den är! Oliver, är det här minimalis? Den här är gigantisk. Här är i alla fall en netherrack-bro. Du har sprungit över den långa netherrack-bro. Netherrack. Ja. Du kunde väl ha sagt det. Jag vet inte ens det jag märkte. Jag har jättelite mat. Jag har väldigt mycket mat. Jag teleporteras inte! Men kasta den i det där. Det är som ett block. Kasta inte in i bedrocket. Såg du min sån där pelare upp till course? Flower. Jag vet inte. Ja, fast det gick lite grann att ta er. Där borta är Oliver. Den här endermannen vill döda mig. Flygande bro. Där är du, din lilla idiot. Oskar, om det är enderpearl där, ja. Ni som kommer inte hem. Eller vi kan hitta en. Jag måste ta en enderpearl. Nej! Jo!
jag fick ingen enderpearl. Noah är väldigt bra. Jag fick enderpearlen. Du kunde enderpearl dit. Ja, men jag skulle längre. Jag skulle behöva en till. Du kunde bara enderpearl säga sig. Kan man Nej. Jo. Nej, det får man inte göra. Va? Det har vi gjort jättemycket för. Han kan bara bygga ner. Jag kommer ju rätt. Man kan ju inte bygga ner. Alltså. Lava, vatten. Noah, ett! Noah, joina! Nej, vi kommer inte teleportera han. Okej. Okay. Ett! Ja, jag ser när du kommer in. Jag kan räkna bort med saken. Men Noah, han är inte så bra på att spela in videos för att han var dör. Olve, jag byggde klart bron! Olve, jag byggde klart! Hittar du 15 minuter? Han stannar här, Oskar. Jag vet inte. Jag har nästan ingen mat. Jag har korsfrukt. Det är sant. Jag måste komma in och hämta korsfrukt. Finns det någonting här? Nu är jag äntligen kommit igenom. Åh, här är min! Kan jag inte bara sluta? Vad är det här? Vad är det här? Är det här det som är korsfrukt? Här har Oskar varit och... Mina den går... Men... Ja, hur lång tid har vi spelat in idag? Jag vill hitta den till då! Hur länge har vi spelat in? Olve, kom tillbaka! Det finns en till ö här borta. Det är ju tillbaka. Man teleporteras bara när man äter korsfrukt. Ja. Okej. Ja, men det kanske kan vara allt för den här videon faktiskt. Bort är remote gateway. Är det bara jag som tycker att vi borde försöka hitta en city och sen ska vi avsluta? Fast när vi har en bevigan, så vi kan göra något annat avsnitt när vi hittar ett en city. Bort är gatewayen tillbaka? Men det är samma väg. Fast måste ju ändå ha till Ender Pearl. Har du avslutat videon? Ja, fast ni får tumma ner ifall ni tycker att Noah inte var så himla bra på att spela in videon. Du är mycket sämre jag än de flesta jag. Ja, han är ju som sämst på Minecraft. För jag är sämst på Minecraft. Ja, hörs ni då? Ja, men ni får subba och likea för att vi bara har Ender Dragon och det är så coolt. Woo! Nej, det är inte jättekul, men ja. Kolla. Han är död! Woo! Eller, ja, men ja, hej då, ni får subba och prenumerera. Och snälla, dislike inte oss. Vi tycker att det är väldigt... Vi gick så 30 subs innan sommaren. Woo! Ajamen. Hejdå.